Den viktigaste ingrediensen i en pad krapao är basilikan. Och många tror nog att man använder thai-basilika, men det ska faktiskt vara stark basilika. Och här kan ni se skillnaden på de två. Den starka basilikan har lite ludna blad och vågiga kanter. Sen har vi det friterade ägget som bryter av fint mot all chili och salta. Så jag friterar ett i taget och lägger åt sidan på ett galler. Sen blandar jag ihop såsen bestående av ostronsås, fisksås, socker och svartpeppar. Och sen den andra absolut viktigaste ingrediensen är chilin. Och här måste man använda starka thai chilis för att få den riktiga autentiska smaken. Så jag steker den snabbt och sen har jag i köttet. Och här är inte stekytan det viktigaste, för när jag sen har i såsen så börjar själva karamelliseringen. Så det viktiga innan det är bara att inte bränna vitlöken och sen steka köttet tills all vätska har försvunnit. Och det ser man ju dels, man kan också höra när det börjar sprätta lite i pannan, och först då har man i såsen. Jag har i lite extra chilis tillsammans med en basilikan på slutet, och sen vid bordet har jag på lite prick nan pla. Receptet på det finns sedan tidigare i Hummy Club, och det här tycker jag äts bäst med sked. Det är också kanongott i matlåda, så spring och köp stark basilika.